Hej allihopa. Det är lilla Mo här, 45. Eller vad han heter. Det här är, alltså jag håller ju på med engelska också så alla förstår. Så då tänkte jag att jag skriver också på svenska och engelska. Så ja, vi kan börja. Det här är räddningscenter för hästar. Jag tänkte jag kör inte så stort för att då är inte den där så för stor. Okej. Kolla saker vi gör. Rädda hästar, träna hästar, hingstbete, vänskap, adoption av hästar. Och våra specialiteter är räddning, hoppning, dressyr och fälttävlan. Och hoppas du har det bra. Du kommer tillbaka. Och har det bra, det ska du också. Jag kan börja kolla bara så här. Få flash. Min lilla fot. Hihihi. Nej men. Okej. Ja. Mm. Ja, vi kan börja här. Det här är, ja, regler. Spring inte, var ansvarsfull, var noggrann med hästen. Prata lågt, ta inte in en häst utan att fråga först. Och mycket mer. Det här är hästen som vi har sålt. Det har jag aldrig visat i den engelska. Det är gamla namnskyltar, för det är de, ja. Det här är någon av vissa tävlingar och det står på dem där. Det här är Hugo. Han är en andalusier. Och här står Rodrigo. Om ni undrar vad vita är salt. De behöver mer salt än mat. Nej, men de får mat då och då. Varje dag i alla fall. Det här är Tarzan. Han är en Point Horse häst. Och det där är Luddes stall. Ni kommer få se Ludde och Rodrigo senare. Och det här är Black Bills stall. Och salt. Det här är... vad heter det nu igen? Vad heter det? Shadils stall. Och det här är Villes stall. Och så det här är... Vallakagen och hängstagen. Och det här är Rodrigo. Vi kan fortsätta. Oj. Lite opassande... Men den här har kraschat en gång och då... Ja, men skit i den. Ja, i alla fall. Det här är mina hundar. Jag har bara engelska namn på dem. Så. Det är Kay. Och så Rebel och sånt där vad den heter. Åh, ni får jättegärna typ kommentera namn där nere. För jag har inte gett namn till alla. Jag bara säger någonting random. Och det här är... Aj, det är det. Det här är så här, typ pigborstar, borstar i alla fall. Och så saker, lite random saker. TV, soffa och hund, dog. Ja. Det här är våra lilla shetlandsponny. Delia, kollas. Och så maten åt henne. Hennes saltsten har försvunnit spårlöst. Jag hittar inte den. Alltså, den har typ flyg någonstans. Ingen aning. Vi har ju öppet fönster så. I alla fall. Ja, det här är Ludde. Han står där. Där står han. Och hans ryttare Sara. Och så är det här Bengt. Han äger den i stället. Och ska vi gå här. Det här är våra förkammare. Det är... Vad är det? Benskydd. Det är så här typ sport... transport, benskydd och volleybeskydd. Och så tecken, grimmor och så. Så är det random saker. Och så är bridal spur. Jag snackar så engelska. Det är klok. Och här brukar det vara sadlar. Men just nu så är sadlarna på andra hästar. Och det där är träns. Det här är Black Bill. Han står där. Och det här är Ville. Och han står där. Och jag glömde aldrig säga att Ville stod där. Upsi. Mitt fel. I alla fall. Här är Shadil. Och han står i mitten gången där. Du ser här. Han står i mitten boxen här. Av de tre. Akta på er resterna. Så. Nu kommer jag att ställa mig upp istället. Okej då. Det här är Eldorado. Han kallas. Han håller på att bli typ så här. De testrider han just nu. Så vi hoppas verkligen att han blir såld. Och jag vet inte vad hon heter. Och det här är Rebecca. Och jag vet inte vad hon är. Det är mamma till henne. Oslagaren.
Mm. Och hans hund Bob. Var det väl? Ja. Och då Hage. Och tjejerna. Eller, ja, storna. Här är Takida, en fryser. Och det här är Ester. This. Eller, fan, men man skulle ju ha fast på den. Det här är Edith. Han är lite så här, wow. Han är hingst, men han står där. Det är fullt där, så han är ingen spilta. Men han står där, borta med Rodrigo i hingsthagen. Det här är Cassandra. Hon är en arab. Hon räddade. Hon är 6 år. Hon är 3 år. Hon är nappad också. Och här är ett foderstall. Och random saker, eller random saker. Hundarna, så där Chibi. På klubbrummet, eller det rummet man kan äta. Vattenspiltor. Vattenspilta och hö. Tror att det kan ha varit allt. Det är inte så jättestort mitt stall. Och så mina renar såklart. Där. Ja men, oj den här blev lite kortare. Ska fördröja tiden? Jag skjuter bara. Nej men hej då allihopa. Hej då.